Vi på Cygate brukar säga att vi finns alltid där för våra kunder. Och vi menar det. Vi finns här. Och här. Och här. Och till och med här. Okej, kanske inte här. Men du förstår poängen. Sedan 1978 har vi drivits av en passion för att hjälpa våra kunder att nå sina mål. Att ha en djup kunskap om teknik. Att aldrig tappa kreativiteten. Och inte minst att ha roligt tillsammans på jobbet. Med branschens högsta engagemang hjälper vi dig att skapa en IT-miljö som gör det möjligt att förverkliga din verksamhetsambitioner, mål och idéer. Oavsett vilken verksamhet du jobbar för. Alltid där är mer än bara ord för alla 650 av oss på Cygate. Med våra 350 konsulter på över 20 platser runt om i Sverige är vi alltid nära våra kunder. På det sättet har vi en djup kunskap om de lokala förutsättningarna som påverkar dig och din verksamhet. Och att vi är redo att snabbt och professionellt ta oss an de problem som kan uppstå. Varför valde ni Cygate? Jag har jobbat ihop med dem i flera år och är en partner till oss som har hög kompetens och lokal närvaro. De kunde erbjuda kundanpassad lösning som passade oss väldigt bra. Hjärtat i vår verksamhet är att designa, installera och optimera lösningar inom nätverk, säkerhet och hybrid IT. Ofta börjar vi med rådgivning och en analys för att skapa rätt förutsättningar för framgångsrika projekt. Vi har partnerskap med ledande tillverkare och det innebär att du är en del av ett ekosystem som garanterar att du får den höga kvalitet du förväntar dig av oss och våra partners. Enkelt sagt så finns vi där för våra kunder som den självklara guiden och vi är grymma på att få ihop helheten inom säker, molnbaserad IT-infrastruktur. Vi finns tillgängliga dygnet runt med våra center för nätverk och säkerhetsövervakning. Och så älskar vi att prata om IT. Du älskar säkert också att prata om IT. Leo kanske? Jag har funderat lite. Jag tycker att Ziptrunk är ett väldigt fint namn. Så mycket att det kanske kan landa lite fel ibland. Ja. Vid det här laget har ni säkert märkt att vi ser ut som ett av Sveriges mest kända varumärken. Vi är en del av Telia och det innebär bland annat att vi levererar våra tjänster på Sveriges största nät. Det innebär också att vi delar Telias vision Bringing the World Closer. Det betyder att allt vi som koncern jobbar för ska leda till att människor och företag kommer närmare varandra, får tillgång till rätt information i rätt tid med rätt kapacitet på rätt plats. Vi är nästan barnsligt stolta över våra konsulter. Inte bara för att de är härliga och väldigt engagerade, utan också för att de har branschens högsta teknikcertifieringar. Hur kan vi vara alltid där för dig?